Gud, ny vecka och det här är sista avsnittet här på Gravidvecka för vecka. Så tråkigt. Alltså jag blir så ledsen. Det jag tänker är att vi kommer att fortsätta vlogga. Och det är på kanske våran egna kanal då. Men lite snabbt nu, för vi har ganska bråttom. Vi ska med lilla Kian här, han ligger i vagnen. Ellen har jag lämnat på hos dagmamman. Och så har jag fått och handlat lite, onyttig mat. Nej, så att jag har lite bråttom, vi ska upp nu. Isak har precis kommit hem. Klockan är faktiskt bara, gud vad är den, 9:30. Så att han tog lite ledigt från jobbet för att han måste skjutsa oss till sjukhuset för att vi ska kolla. Han är fortfarande lite gul, Kian, och han är ju 4 veckor och en dag nu. Nej, 2 dagar. 4 veckor och 2 dagar. Och han är på BVC senast så tyckte de att han var lite gul fortfarande. Så att då av automatik så skickar de liksom så att man får gå dit. På sjukhuset ska de kolla hans värden och så får vi se vad som händer. Ska vi göra. Åh, kolla, så fin. Och jag testade lite olika nappar nu för honom för att grejen är så att han är en väldigt snuttig bebis. Och jag har absolut inga problem att amma i flera timmar i sträck. Problemet är att det finns ingen tid för att göra det. Inte när man har 2 barn. Så då har vi testat lite olika nappar och den här funkade så bra. Den är liksom lite platt. Och sen så är det som en liten napp kan man säga. Åh, gud. Men nu är vi hemma. Och vi är klara på sjukan. Och Isak här, hej hej. Det här är sista avsnittet. Jag har inte dött i en överdos. Nej, ja, precis. Det var ju synd. Nej, men det här är sista avsnittet. Visste du det? Nu vet jag det. Mm. Sista avsnittet. Oh! Vad ska vi göra? Ja, och det gick bra på sjukhuset. Det är bara egentligen min BVC-läkare som tycker att, eller läkare, BVC-sköterska kanske är det, som tycker att han är gul. Det är ingen annan som gör det. Eventuellt lite gul i pannan var det någon som sa typ. Men i alla fall, vi tog blodproverna. Det gick bra. Så på torsdag får vi svar. Och eftersom att vi inte kommer filma något mer så får ni väl läsa på min blogg. Fortsätta läsa på min blogg och kolla på lite på Instagram. Ja, det är inte, jag skriver inte på Instagram hur det gick där, utan du får läsa på bloggen helt enkelt. Livgrenell, nej, new.com/livgrenell. Och Ellen, hon är hos dagmamma, så jag tänkte jag ska filma lite ikväll också, eftersom att det är sista avsnitt så vi kan filma allihopa och liksom säga hej då ordentligt och sådär. Men jag tänkte också säga en grej, att det har ju fortsatt rulla in kommentarer om Isak, framförallt om dig. Och det är riktigt vidriga kommentarer. Jag tycker verkligen att det är, alltså jag kan lova, jag kan säga så här, jag lovar er att om jag hade tagit illa upp att Isak använder. Jag förstår inte, folk tar mer illa upp än vad du gör. Ja, jag tar inte illa upp. Det är det som är grejen. Jag var den som var där. Jag var den som, jag kan säga så här, att jag tycker att det var mycket, jag hade blivit. Sen måste ju folk förstå att det är en video också. Ja, att det inte är liksom, det är inte, ni tittar på en video. Mm. Förstår du? Och så vad fan, de hade skrivit, det är väl så när man är typ 20. Vad menar du med det då? Att du är bättre för att du är 35 och föder barn, ja, eller? Ja, alltså det är fett moget. Vad är det? Det är fett moget att skriva hat på internet däremot. Ja, det är det mognaste. Ja. Det är helt sjukt. Men det är väl så när man är 35, jag vet inte. Ja, tydligen så har man tid att kommentera och hata på 20-åringar som faktiskt får barn. Alltså va? Alltså det är så, nej men det är så. Alltså jag tar hand om min familj, jag jobbar, jag. Nej, men alltså på riktigt, nu får ni får ta er. Och ni som undrar över de här kommentarerna, gå in och läs, för det är riktigt perversa. Alltså det är så konstiga kommentarer. Det är så mycket hat. Det är så här, vadå? Ja, men vi kanske är pundare. Det är kanske så folk vill se oss. Det är så världen vill se oss. Ring SOS då. Ring SOS, gör det för riktigt. Ring SOS, anmäl oss. Jag blir så fruktansvärt arg på det här. Look at this. Gud vad fin den är. Eller hur, Isak? Mm. Vi har fått en blöjtårta från Libro. Eller vi, kanske Kian som har fått det. Superfin. Då har vi fått en liten napp här också. Hej, vad tycker du om att det här är sista avsnittet? Är det tråkigt? Vi har gjort med hår. Hon sa Tintin-frilla. Ja. Det är i alla fall sista avsnittet nu, eller hur? Hej då. Hej då. Ja, precis. Hej då från Ellen. Jag dricker lite. Mm. Ja, hur känns det? Har det varit roligt att vara med? Askul. Jo då, det har varit kul fram tills de 3 sista avsnitten ungefär. Nej, det är kul fortfarande. Ja, det är fortfarande kul, men. Det var ju en bit. Sen får man ju, sen, det är klart att vi vet att vi kan få lite kommentarer. Det vet vi, eller hur? Ja. Det är ganska självklart att man får det.
Dock så känns det så här som att uppenbart att det... Det känns som att det är mer okej att ge oss kommentarer än andra. Om du förstår mig. Men jag tycker att det känns som... Vad är det? Ellen börjar bli trött och jag tänkte filma lilla Kian som ett avslut på våran gravidresa. Här är då, oj, det kissig, han har bajsat helt blå. Här är resultatet av våran resa av gravid vecka för vecka. Han är så fin. Och jag kan lägga till att nu är han lika stor som han skulle ha varit för 4 veckor, eller alltså som han skulle varit när han föddes. Och han föddes för en månad sedan imorgon. Och sträcka lite på sig. Han har tagit blodprovar där. Men nu så tänkte vi säga hej då. Vi säger hej då, Kian. Oj, nu blir han ledsen. Han blir så ledsen för det sista avsnittet. Ja, hej då.